Om en halvtimme fortsätter Expedition Robinson alltså. Det finns många barn som behöver hjälp och vi kan bidra genom att ringa. Titta på insamlingen för världens barn som fortsätter klockan 21 i ettan. Då uppträder också en massa bra artister, bland andra Titio. Bert har äntligen fått sommarlov och då finns det ju verkligen tid för sol och bad och inte minst förälskelser. Och Bert, han vet precis hur kärleksdrömmar går i uppfyllelse.